Jakob Spångberg, förlust mot Modo med 2-0 så här kort efteråt. Vad har du att säga om matchen? Jag tycker att det är en helt okej match ändå från vår sida. Vi skapar mycket lägen och för mycket powerplay, men vi måste bli mer effektiva där. Ja, det är väl någonstans där matchen avgörs. Det måste liksom bli hetare framför er, båda kassarna egentligen. Det låter klyschigt, men det är väl där matchen avgörs. Liksom. Ja, ni skjuter nästan dubbelt så många skott som Modo, men ändå är det vi som står som förlorare. Ja, precis. Nej, det går väl inte att förklara på något annat sätt än att de var hetare än oss i, ja, framför målen. Så vi får jobba på det och komma ut. Eller ja, vi måste bli bättre där helt enkelt. Hur mycket spelade den tidiga ledningen som Modo fick i första perioden in? Nej, jag vet inte. Det är väl alltid skönt att ta ledningen och få luft under vingarna. Så, men jag tycker ändå vi kör på. Liksom. Men vi måste bli bättre på att göra mål. Och, ja, det är där vi förlorar matchen tycker jag. Vi hade som sagt väldigt många chanser ändå. 7 powerplay-lägen bland annat, men det ville sig inte. Nej, precis. Och det handlar väl om att man måste komma in mer framför mål. Och det hjälper inte att stå och skjuta från blålinjen om det inte är folk på mål. Och som står och skymmer. Och, ja, vi måste liksom bli hetare. Det är lite det handlar om. Tycker vi har hyfsat spel och så, men det är... Ja, om vi ska göra några mål så måste vi in i skiten. Framrösa som matchens lirare i Gnaget efter matchen, men det är kanske ingenting man riktigt glädjer sig över idag? Nej, det är egentligen inte. Det är alltid kul att någon uppskattar det man gjort, men hade suttit bättre med 3 poäng. Vad väntar nu? Julfirande antar jag? Ja, vi får 3 dagar ledigt nu. Sen kör vi igång igen den 25. Nu match den 26 sen mot Hästen tror jag, borta. Då tar vi sikte på 3 nya poäng mot Hästen 26 istället. Ja, det får vi göra. Absolut. Stort tack och god jul. Tack. Detsamma.